Ni ska få se de nu regerande världsmästarna i ishockey, Sovjet. Och det är unikt så tillvida att ingen tidigare kunnat göra en så närgången presentation av det ryska landslaget. Vi fick under ett par dagar följa Firsov och kompani på nära håll. Vila, träning, mat, träning, match och så nöjen förstås. Vad är det som gjort Sovjets landslag i ishockey till den effektiva lagmaskin det är idag? Och vad ligger bakom den långa rad av triumfer sedan debuten 1954 i Stockholm? Hur kan Sovjet på en så pass kort tid ha nått topposition i Europa i denna svåra och färgstarka sport? Kort och gott räcker det med tre ord. Talanger, träning, Tarasov. Ett ishockeylandslag kräver en noga genomtänkt och väloljad organisation där allt ska fungera klanderfritt från arla morgonstund till sen kväll. I Sovjets landslag bestämmer visserligen tränarteamet allt, men det sker i samförstånd med spelarna där de äldre och mer rutinerade har en hel del att säga till om. Här diskuterar tränaren med sina adepter en ny taktisk variant mot Sverige. Hur ska vi stoppa Sterne-kedjan? Vad säger ni grabbar? Varje dag utses en i laget som ansvarar för alla praktiska sysslor. Till exempel ser till att laget blir informerat om dagens program, att spelarna kommer i tid till måltider, bussar, träningar och så vidare. Idag är det ishockeyunderbarnet Alexander med smeknamnet Sasha Maltsev som har hand om den saken. Här ser han till att man lämnar sällskapsrummet i snyggt och prydligt skick. Men låt oss följa det ryska laget från det att väckarklockan ringer 7:30 på morgonen till dess att de kryper till kojs. Här Anatoli Firsov. På morgonen redan före frukost sätter Tarasov fart på livsandarna hos sina grabbar genom att förlägga morgongymnastiken ut i den friska vinterluften. Att det är flera minusgrader bekymrar inte någon. Проигрывать ни одного такта еще раз. А вот выдумка есть? Никто кульбиты не закладывает почему-то, а? Немножечко и по мордам можно дать. Так, пощупать. Да, хорошо. Опа. Здорово. Почему у всех такое настроение? Такой-то там и молочник. Аптитен и ринги фел по. Varken hos grabbarna eller hos ledarna. Den igen och är lika oumbärlig som förr. Tarasov är 51 år, överste i armén, gift och har två döttrar. Vi såg för övrigt nyligen den ena dottern i VM i konståkning där hon tränar ett mycket lovande par och tycks gå i sin pappas fotspår. Tarasovs träningssystem är världsberömt. Några för Honken och hans kompisar att se upp för. Firsov, Petrov-kedjan med Mikhailov och Khailamov, Malte, Sovjets Anders Hedberg. En rolig bekantskap blir målvakten Tretjak, 17 år och med meriter från ett svenskt elitmålvaktsläger. Det är inte första gången ryska ishockeyidoler som Firsov och Stasjinov ställer upp för att döma i pojklagmatcher. Gissa hur det känns för en 11-årig ishockeyfantast att vara på samma ring som dessa stjärnor. Att ishockeyn är internationell bevisas av att Sovjets spelare även använder utrustning av kanadensiskt, finskt och svenskt ursprung. Att Sovjets landslag modell 70 är i hög form på de här episoderna visa. Vila, träning, mat, träning, match. Till och med för topptränade ryska spelare behövs avkoppling,